är inte så speciellt förtjust i att filma med datorn. Men det blir så för att min skrivare fungerar inte. Av en anledning. Jag fungerar inte. Av en anledning. Likväl som förra filmen så är jag supertrött, men jag ska försöka att inte gäspa. Det jag vill ta upp är förändringar inom autismspektrumtillståndet, DSM-5. Jag vet typ vad DSM står för. Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. DSM. Jag har känt det väldigt länge. Eller jag har vetat om det väldigt länge. Om det här. I början så var det som att jag inte trodde på det. Att det var typ någonting de hade hittat på. Men sen var det fler och fler som hade tagit upp det. Och då kände jag för att kolla upp om det stämmer och lite mer om vad det är för någonting. Anledningen varför jag skjutit upp det här vill jag berätta är för att jag oftast inför filminspelningar, oavsett om det är blogginspelningar eller annan slags filminspelning, så försöker jag förbereda mig. Jag tycker inte om att göra manus. Men jag försöker liksom ha någon slags hum om vad det är jag vill berätta om och vad jag vill förmedla och mina tankar. Men den här gången är väldigt... Jag vet inte vad jag ska kommentera. Men jag kan börja med att läsa lite grann på den här sidan som jag kommer att länka under den här videon. Och som ni kan läsa så länge den sidan är aktuell och den är på svenska för en gångs skull. Det står så här: DSM-manualen används över hela världen för att diagnostisera psykiska sjukdomar och utvecklingsrelaterade störningar. Den ges ut av amerikanska psykiatriförbundet och genomgår just nu en översyn för att anpassas till ny kunskap som har tillkommit sedan förra revisionen år 2000. En arbetsgrupp har arbetat med diagnoserna inom autismspektrumet. Sedan november 2010 finns ett förslag på nya diagnoskriterier. Det är nu ute för praktiskt test. Den nya manualen med namnet DSM-5 bekräftas vara klar i maj 2013. Så står det. Här kan du läsa en sammanfattning av förslaget samt flera mer fördjupade artiklar. Dessutom en kort text om den kritik som hittills lagts fram. Kommentera gärna själv med synpunkter i kommentarsfunktionen. Och så sen då är det lite text. Jag kopierade det här till Office. Här skriver jag igen. Storlek 12. Eller 14, 12. Jo, 12. Och det blev inte fullt två sidor, så det är inte så mycket att läsa. Men
Nu ska vi se. Jag har inte kollat så mycket själv. Jag har läst av det här. Men nu var några veckor sedan. Så jag kan inte allting. Men grejen är den att de tänker slå ihop autism och Asperger till samma. Och istället för att kalla det autism och, eller Asperger, så kallar man det för att autism spectrum disorder. Men det känns som att det gör vi ju liksom. Men vi säger autism. Alltså. Och också det här att när det gäller typ skola och utbildning och jobb och sådana saker, så sägs det inte att vi har Asperger, utan vi är autistisk. Men vi är diagnostiserade Asperger. Och vi med Asperger och autism är olika på en del sätt. Men i grund och botten så har vi samma kriterier för diagnos. Så det är det jag är lite kluven på. Som jag skulle sakna att ha just Asperger som namn. Just för att jag har Asperger och vi med autism tycker inte om förändringar. Så det är lite så här svårt för oss kanske att tänka oss att heta någonting annat. Så det är den andra nackdelen som jag först kommer fram till. Men det är ingen sån där nackdel som man känner att det här kan man inte liksom ha en direkt kritik, alltså kritisera förslaget och kanske beslutet. Så att man en till tanke som jag har haft, men som är min egen, men som inte riktigt vet om den stämmer, det är att jag får för mig det att när man är ung, nu vet jag inte alltså ålder i sig, men om man är ung och går ut utbildning eller skola, och grejen är den att vi ska ju få den hjälp som vi behöver för att kunna utvecklas tillsammans med resten av våra klasskamrater. På det stadium som vi har svårt med, som till exempel socialt och de här grejerna som folk tar för givet att alla kan, alltså alla har den här egenskapen. Så har jag liksom fått för mig att de som har alltså autism det kryper någonting på bordet. Att familj och lärare och folk i omkretsen försöker få den här personen med autism att utvecklas och bli en med Asperger. Och vi som har Asperger då ska försöka liksom vara så neurotypiska som möjligt. Så då är det också att om den teorin stämmer, alltså för min del, så kommer det då förändras om vi inte har Asperger längre. Kommer vi att sätta ett högre ribba på barnen och vuxna i yrkeslivet att försöka vara så neurotypiska som möjligt? Eller ska vi försöka ha ribban att både vi som har haft diagnosen Asperger och de som har diagnosen autism ska försöka vara som autister? Eller
Asperger. Jag vet inte om det vart om jag uttryckte mig konstigt där, men det var som det är min tanke. Men som sagt var, det är ju ingen direkt, det i sig är ingen stor grej, inte för min del i alla fall, inte om jag skulle sätta mig i den situationen liksom. Jag kan inte säga så att ja, men det rör inte mig för att jag går varken skola och jag är inte barn eller jag är inte vuxen. Jag vill säga, jag är vuxen, men jag har inte kommit ut i yrkeslivet än. Sen den hjälpen jag får, det är ju LSS. Men LSS, alltså lagom stöd och service till vissa funktionshinder i Sverige, det är ju för de som har autism. AS, det. Men då är det för att de som har då funktionshinder, alltså de som har autism och har funktionshinder på grund av det, får hjälp. Jag får ju väldigt liten hjälp från LSS. Så jag vet inte. Men det är lite det känns lite konstigt. För i början var det som så att folk trodde att det var en psykiskt, att det var någonting med att man var psykiskt sjuk, att man måste ta till en psykolog och äta piller och sådana här saker. Jag gör ju det, men det är för att jag är bipolär. Det är ju den biten liksom. Sen att mina piller påverkar min Asperger, det gör den ju till viss del, men de som har enbart Asperger eller autism ska har inte det behovet liksom. Förut var det som krav att, och så blev man instängd om massa andra hemskheter som jag tittar på en dokumentärfilm om. Men i utvecklingens gång så var det som så att det var typ 2-3 personer som kommer att få med att det var en del barn med autism som var lite annorlunda, som var lite, ja. Så fick de namnet Kanners syndrom och Aspergers syndrom, och så nu är det Asperger. Men det har varit 4 stycken. Liksom, jag kommer inte ihåg vad de heter, med så här långt konstiga ord. Men det var autism och så var det Asperger. Och så var det en till och så var det en till. Men de 2 sista är som borttagna. Men som sagt, de kommer inte ta bort Asperger. De kommer inte ta bort... Jag tror inte att de kommer ta bort diagnosen. Men de kommer inte att sätta det som som ett namn. Längre. Eller det får vi ju se. Åh, jag är trött. Sitter där och skakar. Koncentrera mig. Men i alla fall. Så får ni läsa mer på den här länken. Och så sen om ni vill läsa mer så finns det mer på internet som sagt. Men nu är bara den här länken som jag tänker länka. Och den är på Autismforum, Stockholms läns landsting. Får vi se vad som händer. Jag vill ha på Asperger. Hejdå.